Jag bor i Grycksbo. Jag är inte född där, men jag bor där, jag trivs bra. Det är ju en relativt liten by, ett litet samhälle. Om man åker igenom min hemby längs riksvägen, låt säga mitt i natten i en långtradare uppe från Rättviks hållet, då kan man nog knappt tro att det är en by man åker igenom. En av de hus bara. En nedlagd okomack. Sen är det slut. Men det är ju faktiskt lite mer än så om man kommer närmare. Låt säga att man skulle kliva ur den där långtradaren mitt i natten och stå där uppe på riksvägen helt ensam. Då ligger byn där nere i dalen. Man har bara lagt sig ner, vilar lite inför en ny dag, ligger där och drömmer. Vad drömmer en by om? Nästa sommar kanske. Någon match på bandeplan. Det låter lite svagt där nerifrån. Byn liksom vänder sig om, andas. Och nu är det någon som pratar när vi är HSB. Vad tog du vägen då, Gunnar? Det är någon tant som har tappat bort kornsen, verkar det som. Det susar från pappersbruk. Det är nattskiftet som håller på. Och ett rådjur står i dimman långt där borta mot Tandsbohållet. Och nu är det någonting som bankar lite svagt. Ja. Det är inte lätt att höra vad det där kan vara. Ett hjärta som slår. Någon logdörr som inte riktigt stänkar. I fjol somras så stod det en skitstor husbil nere på festplatsen. Det var något evenemang när man har slagit. Hela byn var där. Och den där husbilen, vet jag tror det var värmlänningar i den där husbilen. Och vet, folk festade och hade roligt. Det var ju högljutt naturligtvis. Framåt 2 på natten då öppnade den där värmlänningen dörren till sin gigantiska husbil och skrek rätt ut i natten. Nu må ni gå och lägga oss över. Men det lät så hopplöst på något vis. En värmlänning. En människa från Värmland som vill försöka få stopp på en hel by. Som om Grycksbo skulle bry sig. Nu springer en ensam räv över vägen. Ja. Han ska väl någonstans han med. Grycksbo ska vakna snart. Och det regnar lite. En liten by ute i landet Sverige. En liten by.